Anton! Lugn och fint. Ta dina grepp. Var först. Lugn och fint. Ta dina grepp, Anton. Gå in och ta dina grepp. Där, ta dina grepp. Ta dina grepp. Kom igen, Leon. Bra, Leon. Ja, stabil i benen. Där så rycker du igen, Anton. Kom igen, Anton. Du bestämmer. Du ska inte snurra runt där. Där ja, en gång till. Bra, Leon. Bra, Leo. Bra. Andas. Igen, ta dina grepp. Lugn och fint. Ta dina grepp. Nicole. Och koppla bara. Bestäm. Kom igen, Anton. Ta dina där ja. Heja Nicole. Där ja, Anton. Nu passerar vi. Jobba, Anton. Jobba in med benen. In med benen. Han får inga poäng, Anton. Jobba med benen. Jättebra. Jobba, Anton. Ingen fara, Anton. Där ja. Pressa in ditt knä. Snurra in dig själv. Snurra, Anton. Där ja. Snurra. In i gard. Jobba in i gard. Där ja. Lugn och fin nu, Anton. Anton, stressa inte. Passera. Tag en arm, Anton. Tag en arm. Kontrollera armen. Kontrollera armen hela tiden. Håll i det. Ingen fara. Passa. In med armarna. Passera. Ta en arm och ställ dig upp. Anton, Kom igen, Anton. Klättra med dina ben nu. Klättra. Bra, Leon. Lugn, Anton. Lugn. Ta tag i armen. Håll i slaget. Längst ut på armen. Längst ut på armen. Fortsätt. Koppla triangeln nu. Jobba upp med dina ben. Lugn och fint. Nu, koppla triangeln. Bra, Leon. Pressa. Bra, Anton. Fortsätt så. Fortsätt. Anton, försök sax. In med armarna. Sax, Anton. Sax. Anton, försök. Passera. Där ja, upp. Kom igen, Leon. Jättebra, Anton. Håll dig ner. Fram med armarna. Där ja. Luta dig framåt. Framåt med knäna. Klättra uppåt. Klättra. Ta en arm och brygga. Det är 30 sekunder. Brygga. Där ja. Kom igen. Anton, lugn Anton. Får inte tappa det här. Lugn. Upp igen. Upp och knä, Leo. Där ja, bra.